Och sen ser jag dig. Du drack en energidryck och hade kladdiga läppar målade med lipgloss. Vi pratade om den där känslan, den vi får när folk säger: men var kommer du från egentligen? Du brukar säga: varför skulle jag behöva hitta hem? Jag har ju aldrig haft det. Vem bryr sig hur de ser dig? Jag som ser mig av dvojla och nationalnosti. Ja sam odveo čaj u Australiju od Balkana i ratova, a vi dolazite nazad. Zašto bi to bilo nešto čudno? Jag minns att jag sa: vem blir du om du inte har en fast punkt att börja ifrån? Du sa: berätta det för mig.